In einem Stockholmer Krankenhaus ist heute Morgen die schwedische Sängerin und Schauspielerin Zara Leander gestorben. Vi visar den tyska dokumentären Mitt liv med Zara Leander från 1986 av och med Paul Seiler. Vi möter sångskådespelerskan Margot Hilscher som medverkade i två av Zara Leanders filmer. Vi möter även kompositören Michael Jari som ligger bakom slager som Ich weiß es wird einmal ein Wunder geschehen och Davon geht die Welt nicht unter, som han skrev tillsammans med textförfattaren Bruno Balz. Den amerikanske teaterregissören och producenten Harold Prince låg bakom Sommarnattens leende med Sara, och så den tysk-amerikanske regissören Douglas Sirk som blev ett stort filmnamn i Hollywood. Vi möter även dragshowartisten Armand. Och så Sara själv förstås. Eine Schauspielerin das Recht älter zu werden, reifer zu werden, in einem anderen Rollenfach einzutreten, die hat wohl das Recht dazu auch. Söndagen den 20 november klockan 18. Endast för medlemmar i Zara Leander-sällskapet. Bli medlem idag för 100 kronor och medlemskapet gäller för hela 2023. Vi visar pärlor ur filmarkivet vid fyra tillfällen, ordnar evenemang på Zara Leander-museet på Vikbolandet och medlemskapet ger fri entré till museet.